قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إذن här korta föreläsningen inshallah jag tänkte nämna en stor ibada, en viktig ibada som är ett välsignelse från Allah subhanahu wa ta'ala till oss troende. Den här ibada det kallas ibadat at-tawbah. At-tawbah till Allah subhanahu wa ta'ala. På svenska det är ungefär att återvända sig till Allah subhanahu wa ta'ala med uppriktig ånger. Att man vänder sig till Allah subhanahu wa ta'ala och ber om förlåtelse. Och varför jag säger att at-tawbah den är så viktig? Den är så viktig för att, som Nabi sallallahu alaihi wasallam säger, att alla människorna gör fel. Så allihopa gör fel, ingen som är felfri. Och för att be om Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse för att du vill bli av med dina synder. Idan att göra tawbah till Allah subhanahu wa ta'ala det är en viktig ibada. Och Allah subhanahu wa ta'ala i flera vers i Koran uppmanar oss som han säger: Ja ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Allah subhanahu wa ta'ala uppmanar oss i Koran och säger: Åh ni som är troende, vänd er till Allah subhanahu wa ta'ala med uppriktig ånger. Och när man ser den här versen och flera verser, Allah talar till de troende. Att till och med om du är troende och du tror på Allah subhanahu wa ta'ala och tror på allt som Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarar till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, du ändå har behov av tawbah. Och Allah subhanahu wa ta'ala som han säger i Koran, han älskar at-tawabin. Allah subhanahu wa ta'ala älskar de som vänder sig till honom med uppriktig ånger. Och Nabi sallallahu alaihi wasallam i flera ahadith, bland annat han säger: Ja ayyuhan nas, han uppmanar å ni som är troende, ja ayyuhan nas, folket som var med honom, tubu ila Allah, vänd er till Allah subhanahu wa ta'ala. Och han informerar om sig själv att han själv, alaihi salatu wassalam, våran profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gör tawbah till Allah subhanahu wa ta'ala mer än 70 gånger. Det vill säga han gör tawbah till Allah så mycket varje dag. Är den tawbah till Allah någonting att man ber Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse? Det är någonting som är så viktigt. Och speciellt i månaden Ramadan där Allah subhanahu wa ta'ala accepterar handlingen. Att till och med det finns änglarna som Allah subhanahu wa ta'ala har utsett som gör al-istighfar. Som ber om förlåtelse för de som fastar. I den månaden Ramadan, det är en månad av tawbah. Månaden Ramadan, det är en månad där vi tar chansen och tar den här möjligheten att be Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse. Och al-Rasul sallallahu alaihi wasallam, jag ska avsluta med den här hadithen. Den är en mäktig hadith, en autentisk hadith där Nabi sallallahu alaihi wasallam ger oss en förklaring och ger oss ett exempel. När Allah subhanahu wa ta'ala, hur Allah subhanahu wa ta'ala älskar när man vänder sig till honom med uppriktig ånger. Nabi sallallahu alaihi wasallam hade gett ett exempel som en man som hade en kamel i öknen. Och på den här kamelen han hade mat och dryck. Och plötsligt försvann kamelen från den här mannen. Och han själv i öknen och har ingenting, ingen räddning. Han ser bara döden framför sig. För att han har förlorat mat, han har förlorat dryck, han har förlorat sin färdmedel som är den här kamelen som har stuckit med allting. Vad gör den här mannen? Han la sig under ett träd och väntade på döden. Medan han väntade på döden, han ser kamelen framför sig. Av glädje han skrek: Åh min herre, du är min tjänare och jag är din herre. Han vänder på det. Han säger: Ja Allah, du är min tjänare och jag är din herre. Han vill säga tvärtom. Nabi sallallahu alaihi wasallam han säger: han gjorde fel på grund av glädje. Han var så glad till och med att han vände och vrider på meningen. Men Nabi sallallahu alaihi wasallam han säger: Allah subhanahu wa ta'ala är gladare, blir gladare än den här mannen. När du vänder dig till honom med uppriktig ånger. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, en av hans tjänare, vänder sig till honom med uppriktig ånger, Allah subhanahu wa ta'ala blir gladare än den här mannen som fick livet tillbaka. Såklart den här mannen i öknen, när han fick tillbaka sin kamel och han fick tillbaka sin mat och sin dryck, han blev jätteglad. Och hans glädje den är så enorm att han gjorde fel när han talade. Nabi sallallahu alaihi wasallam säger: Allah blir gladare än den här mannen när en av hans tjänare, när en syndare vänder sig till Allah subhanahu wa ta'ala med uppriktig ånger och säger: Ja Allah, förlåt mig. Och såklart han uppfyller alla krav av tawbah.
Allah subhanahu wa ta'ala förlåter oss. Så en uppmaning till mig och till er, mina syskon, att verkligen be Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse i dessa dagar och dessa nätter, de här finaste dagar, de här välsignaste dagar av månaden Ramadan, och må Allah subhanahu wa ta'ala acceptera från oss. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.